Hej och välkommen till Mogo! I den här videon vill vi visa hur enkelt det är att skapa och uppdatera en hemsida med Mogo. När du har skapat ditt personliga Mogo-konto kan du logga in till administrationssidan med ditt användarnamn och lösenord. Mogo är lätt att använda och med administrationsverktyget kan du uppdatera din hemsida varifrån som helst och när som helst. Allt du behöver är en internetuppkoppling och en dator. Administrationssidan är identisk för allmänheten med din hemsida, som är synlig för dina besökare. Genom att flytta runt markören kommer du att se att innehåll som visas inom röda ramar är redigerbart. Högst upp på sidan ser du en meny som innehåller funktioner och inställningar för din hemsida. Den här menyn innehåller allt som du behöver för att underhålla och uppdatera din hemsida. Du kan också bekanta dig med instruktioner, FAQ och hur du kontaktar vår helpdesk från den här menyn. Genom att klicka på ikonen Blixt, som visas i det övre vänstra hörnet, kan du redigera innehållet på din hemsida. Textredigeraren innehåller många välbekanta ordbehandlingsverktyg som gör det möjligt att lägga till och skapa olika innehåll, till exempel videoklipp, bilder, länkar och tabeller. När du är klar med redigeringen och klickat på Spara blir alla ändringar synliga direkt på hemsidan. Du kan också redigera layouten på hemsidan. Du har en stor variation av olika mallar, bilder och verktygsfält att välja mellan. Du kan också enkelt anpassa utseendet och känslan på din hemsida. Till exempel genom att ändra färgschema eller bakgrundsbilder som används på din hemsida. Så här enkelt är det att redigera din hemsida med Mogo. Prova Gratis och se själv. Du kan använda Mogo gratis i 14 dagar utan några förbindelser. Börja bygga nu och se ditt verk online på nätet om några minuter.